Vem jag är? Oj, det har jag funderat på länge. Men du menar bakgrund och så? Ja, men lite bakgrund. Ja. Jag är uppvuxen i Stockholm. Och där bodde jag till jag var 35-36 år och flyttade till Jämtland. Av olika anledningar. Och i Stockholm jobbade jag med design. På ett företag som hette Bernadotte Design. Kanske en av Sverige, det fanns två till som verkligen var industridesignkontor, va? Och vi var 6, 7, 8 stycken. Startade du Åre Design Center? Vad var syftet? Ja, det var egentligen enkelt. Det var för att jag håller på med det. Och mina gamla vänner från Stockholm som jobbar med design. Bland annat Torsten Dahlin och Christer Eriksson. Och Torsten hade ju startat Svid för ett antal år tillbaka. Och de ringde mig och bara sa, nu måste du köra igång ett designcentrum i Jämtland. För de höll på och försökte få med alla län i ett nätverk. Och då tänkte jag, det var ju jättekul. Så då gjorde jag det. Uppvaktade politikerna och lite chefer och sånt där. Och de tyckte det var spännande. Så körde vi igång. Sen gjorde vi utställningar. Det var ju det som var grejen på den tiden. I en stor exercishall på universitetet inne i stan. Utmärkt svensk form startade vi med. Och den turnerade ju på 6-7 ställen. Va? Och då gjorde vi den. Och det blev jättekul. Och hade föreläsningar varje lunch under 3 veckor. Så tyckte det här lokala är spännande. Va? Och se att det finns så mycket. Folk har inte koll på hur mycket det finns i länet, va. Otroligt mycket spännande och nu har det ju blivit ännu mer. Va? Så nu är det bara att köra igång igen. Och det var lite syftet liksom, att få lyfta det lokala. Och ja, ja, det var ju jätteviktigt. Så det men startade du år 2000? Ungefär då måste det ha varit. Jag kommer inte ihåg sådana här datum. Jag har liksom... Men jag tänker som att Designcentrum firar 20 år sedan. Ja, ja. Alltså för mig kommer det som en jätteöverraskning. Jag har blivit så jävla gammal så det är 20 år sedan. Alltså, jag trodde det var 5 år. Ja. Jag vet inte. Jag tycker det var ganska roligt allting. En rolig utställning vi gjorde när vi upptäckte att kläder hade inte fått så stort utrymme på regionala designcentrum i Östersund, va? I år hade jag ju ständigt sådana utställningar, för här fanns ju alla märken, va? Men, och då bestämde vi att göra en utställning på Folkets hus i deras stora vinterträdgård eller vad de kallar den, va? Och där ritade jag några ställningar till som var jävligt bra. Det funkade. Det var 2 ribbstolar på sidan om platta. Och där kunde de hänga sina grejer och ställa sina grejer. Och vi hade väl 40-tal olika klädmärken. Jag är så stolta. Nej, men oj, vad kul. Formslaget 2020. Svensk form. Ja, det är svensk form. Det här är ju, den här gula färgen gjorde Björn Chaletti. Nej, nu säger jag fel. Det var Björn Kusowski, som är en av Sveriges absolut bästa grafiska formgivare. Men vad kul! När var det här då? Förra året.
Du får börja. Jag heter Emily. Jag är fotograf och driver tillsammans med Mattias företaget som heter Fjälltopp från Tändalen. Och vi skapar grafiska motiv och fotoprints över fjällvärlden. Ja, och jag heter Mattias. Jag är designer och medgrundare då till Fjälltopp. Vi har tagit fram en produkt som är att fylla liksom ett tomrum när folk längtar till fjällen eller liksom saknar fjällen, då kan man sätta upp våra motiv, våra grafiska motiv och foton på väggen. Vi brukar säga att man kan ta hem en liten bit av sitt favoritfjäll. Så att det är grafiska motiv, posters. Och vi försöker även att fånga fjällen kanske på ett litet nytt sätt. För det finns ju ett manér som har varit poppis ganska länge som är väldigt retro. Och vi kände att det saknas någonting som är mer kontemporärt. Och designprocessen börjar egentligen med att vi försöker i den mån vi kan besöka ställena som vi avbildar. För att få en uppfattning av det och en känsla av området så att vi kan skaffa material själv. Vi fotar och filmar när vi är där. Du brukar skissa på plats. Mm. Och sen tar vi hem det och så börjar vi liksom då och formulera liksom idén kring vad vi vill göra med materialet. Utmana som sagt lite bilden av vad är ett motiv över fjällen. Behöver det vara det här klassiska eller kan man hitta andra färger i naturen eller fjällen? Det finns ju alla möjliga färger. Vi har ju sett neonrosa till neongrönt till neongult. Att det inte bara är vita fjäll och blå himmel utan det finns så mycket mer med fjällen. Så att det är väl det vi också försöker fånga och jag är en kartnörd, älskar kartor. Det är så himla vackert. Mm. Så vi bestämde oss för att jobba med liksom höjdkurvorna, topografi och sen ja, man lyfta ut information så, där, så att det ändå fanns en igenkänning och att folk kan dra med fingret över pappret och bara ja, planera sina turer kanske. Nej, men att vara sin egen kund är ju en mardröm. Mm. Det är verkligen inte härligt. För vi är väldigt hårda mot oss själva. Gud. Så att, ja, det är väl det korta svaret. Dels bara det här med papper. Jag bara, ja, det finns ju papper. Det finns ju fint papper och så finns det liksom skrivarpapper och så var det det. Men sen har man insett sen när man träffar någon som typ har kataloger med papper. Och du vet, så här, kan sitta så här, hur känns taktiliteten på det där, hur vitheten? Så att det är ju en helt ny värld. Ja, bara att känna liksom strukturen i ett papper är ju väldigt tillfredsställande. Och någonting jag tror att många saknar. För man är van att swipa på en glasskärm liksom. Det är upp och ner och det är en jäkla berg- och dalbana hela tiden. Speciellt om man jobbar med en kreatör, för det är ju liksom ena stunden är det skit och andra stunden är det topp. Ja, det är en berg- och dalbana. Det är bara att spänna fast sig och åka med. Så det är verkligen så. Ja. Vi pratade om det innan här. Att vi kan ju inte gå ut på fjället utan att tänka jobb. Liksom. Ja. Vi tittar ut genom fönstret. Sen ser vi ett jättefint ljus som smeker björkarna här ute. Och flingorna som faller ner. Det blir ju inspiration och väldigt direkt. Vi försöker att ta fram en så pass högkvalitativ produkt som möjligt. Så den ska liksom vara åldersbeständig. Du ska inte behöva köpa en ny egentligen under din livstid. Så vi lägger liksom stor vikt vid att det är kvalitet i pappret, i trycket, att UV är beständigt och alla sådana punkter checkar vi av. Process där man trycker upp liksom on demand. Mm. Så när kunden beställer trycks det upp. Du har den här länge och det pappret hjälper ju också, som sagt, det är ju arkivbeständigt. Det ska ju kunna sitta uppe minst 60 år utan att förlora färgen till exempel. Det kan vara mer. Jag tror att det är till och med upp till 100-200 år. Ja. Det är väl inget de kan lova. Vi slår till med 1000. Ja. Men det stämmer ju inte. 1000 år. Det är något att man har en outsinlig källa av energi för oss själva så att man kan möta upp viljan liksom av att göra nya saker. Förverkliga en massa nya idéer och verkligen tillmötesgå alla önskningar vi får om fjäll och sådär. Dämpa den här klimatångesten med att hitta ett energislag som,
som ger planeten gott om el. Slipper man oroa sig över det. Ja, men det var på en föreläsning i skolan så var det någonting och så var det stod så här, ja men den här filstorleken är enorm. Och så läraren bara skrev typ, vilket är Göteborgs största djur? Ja, det var ju en orm då. Som den är enorm. Nej. Tappa inte först. Nej, inte jag heller. Jag bara, vad menar han? Det var enorm. Jag heter Jeanette Kroik och jag jobbar med samiskt hantverk, doji, och även nu samisk design som jag har gjort de senaste åren. Jag bor i Skålan, det har min familj, och vi tillhör Tossåsens sameby. Renen är ju en väldigt stark symbol för den samiska kulturen. De bidrar ju till den biologiska mångfalden, eller i förutsättning att vi har biologisk mångfald i fjällen. Vi har ju en väldigt fin fjällnatur och det är det här öppna landskapen till fjälls. Och det beror ju på att vi har haft renbete sedan urminnes tider och fortfarande har. Och renarnas bete bidrar ju till att sänka även temperaturen. Så att där renarna betar och deras klövtramp, det gör ju att marken reflekterar mer värme där det är betat än om det hade varit buskar och ris där. Ja, jag har ju designat en glasögonkollektion för Favoptic. Och jag blev kontaktad av vdn där. Han hade så fina barndomsminnen, för han hade varit mycket hos sin farmor och farfar som bodde i Höge, som är en liten by, en bit från Gärdsta. Och där hade de haft besök av samer och renar i hans barndom och sådär. Och sen hade ju han... Ja, själv då var jag uppväxt i Stockholm och så. Så han kontaktade mig efter en artikel han hade sett och frågade om jag var intresserad att designa glasögon för han då, eller för dem. Och för mig är det också viktigt när jag gör någonting att jag också får berätta en historia med det. Att jag får berätta någonting ifrån min kultur och så att jag får med det. Så att det inte bara är en design, utan jag vill att det ska ha ett mera djup i det. När jag började rita och skissa på det här så växte det bara fram att ja, det här skulle bli våra 8 årstider i renskötselåret. För vi har ju 8 årstider då, där vi följer och jobbar med renarna under året. Då. Jo, alla de här mönstren och det som jag har tagit fram, så är det ju vårt gemensamma samiska kulturarv som är inspirationen och mina rötter. Och sen yngsta sonen, han är väldigt intresserad. Han har också varit med och bollat lite grann. Och han tycker det här är roligt. Och då ser man också det här hur det går i arv från generation till generation. Och den här kollektionen heter ju Mattek, som betyder generationer. De här starka banden som finns, all den här kunskapen som tidigare generationer har burit med sig, som överförs till nästa kommande generationer. Och det är ju både kunskap om naturen och den traditionella kunskapen om allting egentligen som förs vidare. Jag hittar min inspiration ifrån den kultur jag uppväxt i. Jag tänker ju alltid på hållbarhet och att det ska vara bra val av material. Så jag jobbar ju i huvudsak när jag kan. Så jobbar jag alltid i naturmaterial. Ull och lin och skinn och renskinn. Ett sånt här skinn. När man tar bort håren och sen ska jag garva ett skinn så att det blir ett sånt här skinn. Så det enda man använder då är vatten, bark och salt. Inga kemikalier. Det är hållbarhet. Kollektionen är ju en... Ja, jag berättar ju om våra 8 årstider i renskötselåret. Men sen berättar jag ju också mycket om vårt hantverk, doji. Och rennäringen. Så att det är ju en hyllning till dem.
den här kollektionen. Allt är igång. Allt på rött. Nu kör vi. Ja, jag heter Tove Gulliksson och jag är grafisk formgivare och kommunikatör från Sundsvall. Och just nu så befinner vi oss i ett litet torp i Storboda som jag och min sambo hyr över vintern för att gå i det och jobba hemifrån. Projektet som jag visar upp nu heter Lyssna på landsbygderna. Och det har kommit till under de tre senaste åren kan man säga. Jag själv är uppdragsgivaren, alltså jag har skrivit ihop ett projekt och sökt medel för att genomföra det här. Lyssna på landsbygderna med tanken att vi behöver liksom väcka stolthet och kanske prata lite mer om hur det är att bo på landsbygderna här i min hemkommun i Sundsvall. Och jag kallar det för ett tillsammansprojekt för att jag försöker blanda in så många personer som möjligt i det här, i skapandet av den här utställningen som det har blivit och ett antal bilder som det går att ha såna här samtal kring då. Och det jag menar med tillsammansprojekt är att jag ber fotografer om hjälp och hitta motiv som jag sen målar av själv då, så att det blir liksom en akvarellutställning. Och jag blandar in odlare som har hållit på och som odlar jag här i växtzon 4 eller 5 eller vart det nu är någonstans. Och för att se vad det finns för färger vi kan få upp ur marken här. Också någonting att vara stolt över. Målgruppen för det här projektet tycker jag är de som bor på landsbygderna här i min hemkommun. Att man liksom ska få en anledning att börja fundera och prata kring vad är man stolt över, vad är viktigt, vad vill vi för framtiden, vad är problematiskt. Så det här är liksom en trigger för att få igång det där samtalet. Och i processen bakom så har jag har dels blandat in de här fotograferna som har fått hjälpa mig att välja motiven så att vi ska ha ett hus som handlar kanske om vård på landsbygden, så det finns med en hälsocentral och det finns med en nedlagd skola och det finns med vindkraft bland motiven och, så att det är så här, och en fabrik och så någon fin hembygdsgård och en kyrka och så. Så att man ska kunna diskutera vad är viktigt och liksom samhällsservice och sådana här grejer. Och en annan del i processen är ju färgerna som de här motiven är målade med, som också kommer från bygderna själva. Där jag har varit ute och hämtat liksom rödkål eller jordgubbar eller lökskal eller såna saker som man kan tillverka målarfärger av. Och det hoppas jag också ska på något sätt lyfta, att kolla vad vi kan göra, vad som kan komma ur marken här och att det också är resurser. Jo, men jag jobbar genomgående med hållbarhet i allt jag gör på alla sätt jag kan. Och i det här fallet med det här projektet så har det ju handlat om hållbara material, hållbara färger. Och också social hållbarhet tänker jag på väldigt mycket i det här projektet. Att jag vill bygga upp någon sorts goda relationer och resiliens. Och en anledning att skapa mötesplatser på landsbygderna. Så att det är liksom ett sätt för mig att
trigga igång små hållbarhetsprocesser i de här bygderna som utställningen gör nedslag i. Så jag hoppas att det sår några tankefrön och att det har gjort det ända från start, ända från liksom när projektet kom in till kommunen och när jag har pratat med olika både fotografer och odlare och ja, boende i landsbygden, att det, liksom, att det sätter igång någonting. Ja. Så jag tror mycket att det har handlat om social hållbarhet i det här projektet. Jag önskar att jag hade varit med och uppfunnit olika begrepp och ord som typ beteendedesign eller socialdesign eller så här saker som lite nya koncept som jag tycker är så himla viktiga och som är så coola att vi som människor kan komma på och tänka kring och jobba vidare med. Så att kanske inte nödvändigtvis designa en produkt utan snarare kanske vara med och så här förändra hur folk tänker på processer och kanske förändra hur folk tänker på yrkesindelningar också. I min värld så är ju alla en potentiell designer. Alla kan skapa någonting. Alla är en potentiell konstnär. Så någonting sånt. Och jag tycker att det redan ligger i luften. Så att det är liksom redan uppfunnet. Men ja, vad roligt att få vara en del av den rörelsen. Att ge folk makt att skapa. Semra Sahin heter jag. Jag är en tjänstedesigner och industridesigner från grund och botten och bor här i Sundsvall. Projektet heter Kramfors-projektet. Den startades september 2018 var det och sen avslutades juni 2020. Region Västernorrland, kvinnokliniken där på Region Västernorrland hade en fantastiskt fin verksamhetsutvecklare som kom till mig och frågade om jag vill få en uppdrag i Kramfors barnmorskemottagning för att förbättra kommunikationen där på Kramfors barnmorskemottagning mellan gravida och kvinnor, gravida och barnmorskorna. I Kramforsprojektet hade vi som målgrupp utlandsfödda gravida, och de som är födda speciellt utanför Europa. Och de är en extrem användare när man tänker på mödravården. Och om man tittar på deras behov och intervjuar och observerar dem, då problemet med, liksom, eller de luckor som finns som kan förbättras inom vården blir mycket tydligare jämfört med att titta på en kanske svensktalande liksom, person. Så processen började med att titta närmare till de här extrema gruppens behov. Och designa produkter så att de är anpassade för så många som möjligt. Det kallas också design för alla processen. Produkterna, de här tre området. Jag kan börja med mödravårdsprojektet exempelvis. Mödravårdsprojektet handlar om en mödravårdsprogram som är gjort för gravida som går genom en normal gravidförlopp. Och där fanns sen förut en broschyr som delades ut med gravida. Och den broschyren förut såg ut som bara en vit A4-mall som visade inte så mycket information. Här kan man se exempelvis där det är graviditetsvecka 24-25. Då barnmorska delar den här broschyren till gravida i början av graviditeten. Och de skriver besökstiden till gravida här. Och då vet gravida vad barnmorska kommer göra. Ja, en blodprov, blodtryckkontroll. Och de kommer mäta livmoderns tillväxt.
De kommer att lyssna på barnets hjärta och sen ha intyg från Försäkringskassan och förstörelser kommer att kollas i den här besöket exempelvis. Nästa område är föräldrautbildningar. Och i föräldrautbildningar hade vi 7 olika PowerPoint-presentationer och de är 6 avsnitt. Det är amning, den första tiden med barnet, tiden som föräldrar, förlossning, smärtlindring. Så det ska vara också lätt för barnmorskan att göra en sån föräldraträff med kvinnor med olika bakgrund från början. Preventiv medelsrådgivning tog lite längre tid när en kvinna kunde inte prata svenska. Sen de instruktioner de har använt var, den var mer gjord för en vårdpersonal. Det var några plappar som de har använt och visade kvinnan om olika preventiv medelsmetoder. Då har vi designat en sån lösning. Där har man en kvinnlig kropp där som visar. Ja. I munnen har man p-piller och minipiller, p-plåster i axeln eller i ryggen, p-stav här under armen. Och sen här de olika preventivmedelmetoder som används i underlivet. Hormonspiral, p-ring, p-stav och femidom och sånt. Sen har vi även designat en pop-up vagina. Den här tanken var med den här var att som sagt en barnmorska har berättat att vissa personer vet inte vart underlivet ligger. Och då sa han att även om jag kunde visa här är dina ben och här ligger underlivet. Och här kommer jag sätta spiral exempelvis när man ska sätta en spiral eller göra en cellprov. Men den blir ju så populär, pop-up vagina, alla pratade om det när vi precis har gjort det. Så det är någonting kanske att fortsätta vidare, pop-up vagina. Ja, hållbarhetsfrågan. Jag tycker alla designers ska ställa sig frågan, behövs den här verkligen först? Har vi verkligen ett problem här? Behöver vi lägga tid och energi och en ny produkt för att lösa som kanske inte behövs alls? Det är väldigt viktigt tycker jag. Och sen frågan handlar mycket om att, eller svaret till den här frågan handlar mycket om att jag har nyss fått barn. Jag tänkte om jag kunde designa någonting som kan skydda barnet från onda människor. Så det skulle bli jättefint. Det är kanske mamma hjärtat som pratar nu. Bert Sörsson. Hej Bertil, det är Anna. Hej. Och Sally. Och hej. Hallå. Hej allihopa. Vi ringer från bilen. Nu är vi på väg. Vi är kanske 10 minuter, en kvart bort. Ja, men det är lugnt. Det finns folk här och det är öppet. Så att ni är välkomna. Ja, jag heter Bertil Harström och är... brukar kalla mig själv för brädgårdsindian. Jag är född och uppväxt bland sågverken på Alnön utanför Sundsvall. Och jag blev byggnadsingenjör som vuxen. Och sen så vidareutbildade jag mig till inredningsarkitekt i Göteborg och till möbelformgivare. Det är en hund där i alla fall. Åh, nej. Jag är också hemvändare, så att när jag återvände då till mina rötter här i Norrland så upptäckte jag att det fanns väldigt mycket ogjort inom ett område som inte alla kände så väl till då. Det är begreppet design som är förhållandevis nytt
ju längre norrut du kommer, kan man säga. Så det har varit lite pionjärjobb att försöka och förklara för människor behovet och nyttan av design. Så därför så tog jag initiativ till att göra sådana projekt. Och det första, det blev i Jämtland, och där blev jag tillfrågad av Kerstin Thun, som var då chef för länsarbetsnämnden i Jämtland. Då hade Jämtland kartlagt sig själva till att vara det län i Sverige som var sämst på att vidare förädla sin råvara. Och det tyckte de att de ville göra någonting åt, och då bjöd de in mig som föreläsare till Jämtland. Och det här var 1991, alltså ganska länge sedan. Och då hade jag en idé när jag åkte upp till Jämtland att jag ville presentera ett förslag till hur man på kort tid skulle kunna visa exempel på nyttan av design. Så det blev en modell då, alltså under rubriken Gräv där du står. Och där 25 företag i Jämtland anmälde sitt intresse. Och sen valde jag ut 12 designers från Sverige. Alltså det var textilformgivare, möbelarkitekter, smeder, och det var alla kategorier, keramiker. Och meningen var att vi skulle korsbefrukta varandra i projektet. Så att projektet var som ett resande cirkussällskap. Så att vi hyrde en buss, och sen så åkte vi och besökte alla de här 24 företagen i Jämtland här i dalen. Den där veckan då med bussen, den åtföljdes då av en workshop där vi hyrde in oss på Storulvåns fjällstation en vecka. Och där alla jobbade med brainstorming och med skisser och modeller. Och sen kom företagen dit och besökte formgivarna under den här vistelsen på Storulvån. Och sen mynnade ut då i en stor utställning på Länsmuseet i Jämtland, där 75 projektidéer presenterades. Från ganska färdiga koncept till mera visionära grejer. Men det var allt mellan himmel och jord. Och det var företag som, någon som gjorde dörrar, ett företag som väldigt avancerade dörrar. Men så kapade de bort halva dörren för det skulle vara ett glas i dörren. Och det blev en travar då med såna här väldigt påkostade sandwichkonstruktioner då. Som de visste inte vad de skulle göra. De eldade upp det. Och då var det någon som sa, ja men kan vi inte göra bikuper av de där? Och så vips så blev det bikuper gjorda av de här elementen då som var värmeisolerade. Så bina mådde jättebra i de här kuperna. Det var sådana där exempel på, alltså, oväntade händelser då, som när kreativa människor får komma tillsammans och så möter de då någon som har behov, så kan de liksom påstå saker och ting och verifiera då de här behoven med ganska enkla medel. Nej, men det är ju, idag är det ju så otroligt i fokus då det här behovet av att man ska jobba på rätt sätt. Hållbart, och jag har ju haft glädjen av att kunna jobba med några företag som har alltid haft det i sin image, att de kan ta emot och underhålla produkter som har använts under lång tid, men de behöver renoveras och piffas upp. Och det sättet att förhålla sig till en möbel eller till en produkt måste ju vara det rätta sättet, så att vi med hänsyn till jordens begränsade resurser och energianvändning och annat sånt, så är ju det, borde det vara en självklarhet. Så att det är bra om du köper en dyr produkt som håller i många generationer. Det är bra för moder jord, det är bra för alla. Och det är liksom det sättet som vi måste tillämpa mer och mer. Och att folk har glädje av produkter som kan gå i arv eller som kan flyttas mellan olika användare.
Så det är ju, som möbelarkitekt så är ju kanske den största utmaningen att göra en stol. Det är för att alla stolar finns ju.